Varenda tunga kommer prisa Gud. Så alla, spelar ingen roll vad man är för någonting. Om man är muslim eller om man är buddhist eller om man är ateist eller vad man än är. Alla kommer, efter man har dött så kommer alla prisa Gud. Men själv så vill jag vara en av dem som prisar Gud med glädje då, som vet att jag kommer få komma till himlen. Jag vill inte vara en av dem som måste prisa Gud när jag vet att jag kommer hamna i helvetet, som alla som inte följer Jesus kommer få göra. Det står så här i Bibeln, i Romarbrevet kapitel 14 vers 11 så står det. Det står skrivet: så sant jag lever, säger Herren, för mig ska varje knä böja sig och varje tunga ska prisa Gud. I Filipperbrevet kapitel 2, vers 10-11 så står det: för att i Jesu namn alla knän ska böja sig i himlen och på jorden och under jorden, och alla tungor bekänna Gud, Fadern, till ära, att Jesus Kristus är Herren. Det är ju så här att alla då som inte följer Jesus, som dör utan Jesus, kommer ju få prisa hans namn. De kommer prisa han på ett skräckfyllt sätt, tror jag. Medan jag då som sagt vill vara en av dem som prisar honom med glädje. Så jag hoppas att du också där ute vill prisa Jesus med glädje. Så tänk på det att om du följer Jesus, om du lyder honom, om du lever rättfärdigt och gör hans vilja, så kommer du vara en av dem som kommer få prisa Jesus med glädje. Givetvis redan i detta liv, men även efter du har dött och i all evighet. Så gör det. Gud välsigne dig.